Välkommen tillbaka igen, Danik Ågren. Vi ska lösa och gå igenom alla uppgifterna i Holmströms kapitel 2. Avsnittet av läsa grafer. Och matte 2 är det här. Okay? Jag ska inte ha genomgång, men jag löser uppgifterna och sen förklarar jag. Medan jag löser den så förklarar jag vad jag tänker. Okay? Eller hur jag tänker. Vi börjar med första. Grafen visar hur stor kostnaden blir när man hyr en bil, ett dygn. Besvara frågorna med hjälp av grafen. Och det här är ju tvärtom från den som för avsnittet. För avsnittet ju. Vi fick funktion eller formell och sen ritade vi grafer genom värdetabell. Men den här, vi får grafer och sen vi ska leta efter punkterna eller funktion till och med kanske. Eller kostnadsformel till exempel. Okej, vi provar. Vi har A där. Vilka koordinater har punkten A? Så har vi, för X är ju den här. Det är 20. Okej, när ni skriver koordinat, det ska vara parentes hela tiden. Och sen kommatecken eller semikolon mellan. Okej, och sen det är 800. Är det för I? Därför är det. Okej, B. Vad blir kostnaden när man kör 10 mil? 10 mil är den där punkten. Där vi 600 kronor. C. Hur långt har man åkt om kostnaden blir 1000? Så vi ska titta. Då är det där. Då är det 30 mil. D. Hur stor är den fasta kostnaden? Så tittar vi den punkten. Därför att när x är 0, då har vi den fasta kostnaden. Så har vi 400 kronor. E. Förklara vad punkten A innebär. Och vi vet att punkten A har koordinat 20, koordinater 20 och 800. Det betyder så här att om man har åkt 20 mil, då betalar man totalkostnaden, blir det 800 kronor för att hyra en bil. Det bara det betyder.